Mysteriet kring Jack the Ripper har jäckat folk över ett sekel. Han mördade och skar upp åtminstone 5 kvinnor i Londons East End. Men han åkte aldrig fast. Och än idag kan ingen med säkerhet säga vem Jack the Ripper egentligen var. Idag är en hel industri uppbyggd runt den anonyme mördaren. Flera guidade turer går dagligen runt på mordplatserna. Över 120 böcker har givits ut och flera filmer och dokumentärer spelats in. Glenn Lauritz Andersson är historiker och författare. Han kan mycket om det sena 1800-talet i London och är expert på Rippermorden. East End under 1888 var en ganska förfärlig plats på många sätt att leva i. Många författare och debattörer kallade ju, bland annat Jack London, kallade ju platsen för The Abyss. Alltså, ja, gropen kan man säga, avgrunden. Det var ett mycket fattigt område och de som levde där var arbetslösa eller hankade sig fram på diverse ströjobb. De flesta bodde på härbergen och hade svårt att skaffa sig mat för dagen. Brottsligheten var hög och många kvinnor tvingades sälja sina kroppar för att kunna överleva. Man kan säga att det var den absolut lägsta formen av samhällsklass som de prostituerade tillhörde. Några av dem hade tillhört ganska respektabla miljöer tidigare. Men deras män hade lämnat dem, ofta därför att de själva drack, kvinnorna alltså. Det var ganska vanligt. Ett populärt tillhåll för kvinnorna som gick på gatan var puben Ten Bells, som finns kvar än idag. Polly Nichols var liksom de flesta andra. Hon hade lämnats av sin man, hon hade alkoholproblem och så hade hon alltså lämnat härberget där hon bodde tillfälligt. Hon hade skrötit om sin nya hatt, se vilken snygg hatt jag har, så jag kommer nog lätt att få kunder. Men Mary Ann, Polly Nichols, fick någonting helt annat än kunder den natten. Den 31 augusti 1888 kom hon att bli första offret till en kallblodig seriemördare. And it was on this very spot where shortly after 3:30 in the morning, police constable John Neal was walking down the street in this direction. And as he passed by this spot, he shone his lantern down. And in the gateway of Brown Stable Yard, he found the prone body of Mary Ann Nichols. Her throat had been cut twice, once from just below the left ear going round to the middle of her throat, while from just below that going right round to the right ear. Men det var först när hennes kropp tagits in för obduktion som man upptäckte att mördaren även skurit upp ett gapande hål i hennes mage där tarmar och annat maginnehåll stack ut. Och det här blir ju en chock för nyhetsmedia och det blir ett annat typ av mord än det man har varit van vid tidigare. Det gick bara en dryg vecka innan mördaren slog till igen. Now this side of Hanbury Street was demolished in 1972, but in 1888 where we're standing was number 29 Hanbury Street. The woman who died here, her name was Annie Chapman. When she died, her body was actually found at 6 a.m. on the 8th of September 1888. She was 47 years old. Her throat had not just been cut, her head had actually been cut all the way around, something in a botched attempt to actually decapitate her. She'd been ripped up the front of the body, some of the internal organs had actually been thrown around, and some of her organs were also missing. Det här mordet på Annie Chapman, det var väl egentligen det som satte fart på skräcken och hysterin på allvar. Därför att nu har mördaren verkligen nått sin metod till fullo. Det var även då som Londons centrala nyhetsbyrå fick ett brev. Där någon som påstod sig vara mördaren skrev att detta bara var början. Det har tvistats om ifall brevet var äkta eller inte. Men mördaren fick hur som helst ett namn. Brevet var undertecknat Jack the Ripper. Bland gatflickorna i östra London fanns i den här tiden en svenska, Elisabeth Stride, född Gustavsdotter. Hon kom från Stora Tumlighed utanför Göteborg och hade emigrerat till England vid 22 års ålder.
Hon hade gift sig med en engelsman, men äktenskapet hade kraschat och hon hade precis som många andra alkoholproblem och prostituerade sig för att klara livhanken. Den 30 september gick Elisabeth ett fasansfullt öde till mötes i Londons slumkvarter. Hon blev Jack the Rippers tredje offer. This was the entrance to Duckfield Yard, where Elizabeth Stride died on the 30th of September 1888. Her throat had been cut, the blood was still pouring from the wound, but there was no other mutilation to her body. Man tror att mördaren blivit avbruten innan han hunnit skära upp Elisabeth. Och eftersom Jack the Ripper var otillfredsställd slog han till igen, bara 45 minuter senare på Mitre Square, inte långt därifrån. Offret denna gång var 46-åriga Catherine Eddowes. Her throat had been cut so deeply it had scored her spine. The tip of her nose had been hacked off, her face slashed down to the side, her gum pierced, part of her earlobe had been cut off. She had been slashed up the front of her body, her intestines pulled out and thrown over her shoulder. Most of her organs had been destroyed and the killer had taken away some of her internal organs. I fallet med Catherine Eddowes så blev Jack the Ripper riktigt obehaglig. Han inte bara går åt henne på samma sätt som Annie Chapman med tarmen utlagd över höger axel och allt det här, utan han har också gått på hennes ansikte. Stämningen i östra London var vid det här laget mycket upprörd. Medborgargarden hade börjat patrullera gatorna och polisen fick hård kritik för att man inte lyckades gripa mördaren. Man väntade med fasa på när Jack the Ripper skulle slå till igen. Morgonen den 9 november 1888 hittades den 25-åriga prostituerade Mary Jane Kelly mördad i sin bostad, och det var ingen fråga om vem hon hade råkat ut för. And she was the only victim that had her own place to go back to each night, so the killer had all night to work on her if he so chose. There was virtually nothing left of Mary Kelly. Her throat had been cut, her face had been skinned, most of her internal organs had been removed and placed around the bed, and she'd been completely butchered. The butchery was so bad, her boyfriend of 2 years, Joe Barnett, was only able to identify her body by her hair. Efter mordet på Mary Jane Kelly försvann Jack the Ripper. Vissa tror att han fortsatte mörda, men ingen vet med säkerhet. Det finns ju populärt en teori om att Mary Jane Kelly var Jack the Rippers grand final, alltså hans stora, där han verkligen får leva ut inomhus och där han får ha tid på sig, leva ut sina fantasier. Och sedan är det stopp. Han försvinner spårlöst och slutar. Genom åren har det presenterats många olika teorier om vem Jack the Ripper var. Om han färdes med häst och vagn eller gick. Om han var fattig eller rik. Om han var komplett galen eller en vanlig familjefar. En del tror att han var del av den engelska kungafamiljen. Andra att det var någon med läkarkompetens som skar upp kvinnorna. Det mest troliga är att han tillhörde deras egen samhällsklass. Och att han kunde röra sig ganska vant i miljön. Och att han också kunde röra sig ganska fritt bland prostituerade. Vilket antyder att han har liknat ganska mycket de klienter de hade i övrigt. Så alltså ingen som stack ut från miljön särskilt mycket. Men varför Jack the Ripper gjorde det han gjorde, vem han var och varför han aldrig åkte fast är frågor som egentligen är omöjliga att besvara. Bara cold cases som är 20 år gamla är väldigt svåra. Men då har man ändå tillgång till brottstekniska bevis, man har fotografier från brottsplatsen, man har kanske även vittnen kvar i livet man kan intervjua. Nu talar vi om ett mord som är 120 år gammalt.